Då är det ny vecka och första veckan jag jobbar efter jag kommer hem från England. Så jag är ute nu med tjejerna i skogen en sväng. Och ja, men vi ska gå en sväng i tanken och ja, framförallt mysa lite i skogen medan det är ljust och sol. Så tjejerna äter här lite nu. Och sen ska vi traska vidare helt enkelt. Så ja, det blir riktigt mysigt faktiskt. Äntligen kan man vara ute och det är skönt liksom. Fortfarande rätt kallt, men det går fortfarande att vara ute. Och det är ju, ja, det är lyx. Gött. Häng på. Que yo siempre de quererte, de amarte y admirarte, ay amor. No te preocupes, lo que siento yo por vos es cada vez más fuerte. Yo pensaba. Nu är det tusan redan kväll och jag glömde bort mig att filma lite, för jag hade så här lite filmpaus nu i helgen. Så jag har i alla fall varit nere och handlat lite. Jag börjar ju en unghundskurs på onsdag på Habo Brukshunds klubb. Så första tillfället så har jag lite så här att de ska prova på olika, ja, men utan att de vet vad det är så ska de få prova på lite olika belöningar till hunden. Så jag har varit nere och fixat lite nu, så ni ska få se vad det är jag har köpt. Jag kommer också ha lite annat vanligt godis, bland annat såklart ifrån Monster då, för att visa lite och se, ja, men liksom lite vad deras hundar gillar. Men nu ska vi se vad det jag har köpt i alla fall. Så det jag har köpt är alltså vanligt, ja, men typ lite fläskfärs, det är ost, det är vanlig korv, det är pastej, och det här är den här bacon, köttbullar, kycklinghjärta, kycklinglever, räkor, burgare, lax, kattmat med lax, skinkost, falukorv, pannkakor brukar min hund älska, så att ja, så lite sånt har jag köpt. Så det kommer jag lägga i bland annat i de här burkarna. Och sen så fixar jag lite hundbajspåsar som jag kommer lägga i goodiebagsen. Men ja, vi får se vad de gillar, de små liven. Tisdag, och jag känner att jag har kommit lite ur fas gällande detta med filmandet. Ja. Jag filmar inte lika mycket längre. Jag vet inte riktigt varför, för jag tycker fortfarande det är skitkul. Så, men det har väl bara blivit så, kanske man är lite trött efter resan och så. Men i alla fall, jag har varit på Dollarstore idag och kolla vad jag hittade. Karamellpopcorn. Sea salt. Det ska man ju testa ikväll, det kan jag lova. Men allra först så ska jag göra i ordning de här ja, men provboxarna eller provburkarna med olika godis och sånt som jag ska ha med mig till ungdomskursen imorgon. Så ska de få testa lite olika belöningar. Så de ska vi göra allra först, och häng på! Jag tog faktiskt fram mina såna här mandalas. Och även denna. För jag tänkte att jag ska låta mina egna hundar prova lite också nu när jag ändå... ja, men det kommer ju inte bli hela, jag kommer inte använda hela den här exempelvis provgrejen. Så jag tänker att jag ja, men klickar ut lite till mina egna hundar också, så får de också ha en liten sån här testafton ikväll. Så får det bli. Japp! Då är alla smakprover klara och inslängda i kylen inför morgondagens kurs. Så hoppas att det blir roligt. Då tänkte jag att jag ska springa ner lite i mitt lilla rum här och träna Kippi. Kippi, kom! Kippi, kom! Pelle håller på att göra korv där uppe, så vi ska käka och sen sätta oss lite i soffan. Så tänkte jag att då passar jag på och kör Kippi lite.
innan. Jag har bokat halvväsen i på fredag. Tänkte jag skulle köra, men jag behöver köra Keep lite mer i alla fall. Så japp, vi ska köra en liten sväng nu tänkte jag. Med positionsträning. Så får se hur det går. Vi behöver komma igång lite mer nu känner jag. Så nu kör vi på. Precis från duschen och ja, vi ska bara sätta oss i soffan nu. Tänker jag bara kolla på en sista avsnitt serie och sen gå och lägga mig. Jag är jättetrött och jag säger alltid att jag är så trött. Det känns som att det är någonting jag bara upprepar jämt hur trött jag är. Men jag har varit jävligt trött det senaste. Jag tror väl främst att det beror på om det här med att jag har så jävla svårt med andningen. Vilket gör att jag sover jävligt dåligt. Och då såklart blir jag jävligt trött. Men ja. Jag ska sova lite nu i alla fall. Och så får det vara en ny dag imorgon. Imorgon är kursen sagt va. Så det ska bli jätteroligt. Så jag har gjort i ordning en goodbag som alltså står här nu. Som alla får. Och sen så har jag gjort i ordning de här provgrejerna som de skulle ha. Så ja, det får bli sängen nu och så ses vi imorgon igen istället. Godnatt! Va? Jag ska gå ner och byta om. Okej. Okay. Ja. Onsdag i alla fall. Och jag håller på att förbereda här lite inför kursen som jag ska hålla idag. Det är en unghundskurs. Så jag har gått igenom kursplanen lite och planerat ihop lite. Allting är ju planerat, det är ju mer att jag och Pelle ska stämma av vem som gör vad och så idag. Idag är den här dagen som de ska testa alla de här roliga belöningarna ju. Så de ska jag också ta nu och packa i ordning tänker jag. De står ju där. Och sen ska jag även få med de här goodbagsen som jag har packat här. Så ja, det är väl bara att packa upp allt och sen alldeles strax bege sig helt enkelt mot hundklubben för att hålla kurs. Så let's go! Nu har jag duschat och jag har kommit hem och ja, jag har hållit unghundskurs. Och det var som vanligt ett riktigt härligt gäng måste jag ändå säga. Torsten är kär, han står och hänger och har staketet här. Kan vi inte se där. Ja, han är kär i Rut i alla fall som löper nu. Så, och jag ska ju tävla på lördag, Örebro. Vilket jag inte riktigt fattar just nu så här i efterhand varför jag anmälde mig till. Fast det var ju såklart för att jag ville åka dit med Rebecka. men det är långt. Och jag kom bara med en start. Jag blir jätteirriterad på det. Men ja, jag vill ju jättegärna träffa Rebecka och så. Så att jag känner väl att jag kommer åka dit ändå. Även om det bara råkar vara en start. Så. Men ja. Jag tänker att jag ska gå och lägga mig nu. Jag ska kolla ett till avsnitt på det här. Love Island All Stars eller vad heter. Ja, så heter det nog. Ja, jag ska kolla på det i alla fall och bara så att man blir lite i huvudet och sen så blir det natt i natti. Så ses imorgon. Hej då.
första och dagen innan fredag. Yeah. Gud vad barnsligt. Det här måste jag klippa bort typ. Det kan ju definitivt inte ha med, det hör man ju. Men i alla fall, det är ju som sagt var torsdag. Jag har ingenting planerat idag. Så jag har tänkt att jag skulle fixa i ordning mig lite nu. Och sen ska jag dra ner till affären och köpa lite grejer till Tom Jamsoppa. Som jag tänkte jag skulle laga ikväll. Och sen ska jag väga och träna lite hund med, tror jag. Framförallt Torsten. Får se lite hur det blir med tävlingarna då. Fick precis beskedet om att ställa Rebeckas hund inte var riktigt helt hundra. Så det kanske blir så att den ändå inte blir någon tävling då på lördag. Men vi får se. Om inte så tänkte jag att jag ska försöka hyra någon hall och träna lite. Men ja, nu så ska jag i alla fall, jag ska fixa ordning med lite och sen så drar vi. Jag ska bland annat typ göra så här på tops i näsan. Jag som inte kan snyta mig. Så får det bli. Japp, men ja, nu kör vi. Det är skitbra när man ser när man filmar man har typ kokosboll i hela ansiktet. Snyggt. Precis, ätit kokosboll. Så nu har lite mat bara innan vi åker. Jag ska förbereda. Ska ge tjejerna mat och grabbarna får mat när Pelle kommer hem. Så ja. Hemåt då. Precis varit och handlat och ska nu bara hem hämta Torsten och sen så drar jag iväg lite med honom och går en sväng med honom. Brukar gå med han själv för ja, men för det första så behöver han lite egen tid, men sen framförallt så behöver han springa betydligt mycket mer än vad de andra gör. Så, och då vill inte jag att han ska springa med de andra för jag är så jäkla rädd att han ska skada sig. Men jag vill fortfarande ge Torsten det han behöver i form av det här springandet. Så jag åker iväg med honom själv och så får han springa allt vad han kan utan att riskera på samma sätt att skada sig när han springer med andra. Så ja, då drar vi iväg hem för att hämta upp Torsten och sen blir det spring! Jag ska i alla fall bygga lite rallyboll nu av tanken. För jag ska åka iväg och träna imorgon med Torsten. Eller de andra också. Men Torsten ska träna rally. Så jag ska börja bygga upp en bana här nu. Jag ska börja med att välja ut lite skyltar. Bygga banan och så är den färdig för imorgon för att spara lite tid när jag väl är där. Så då kör vi med. Byggt klart rallybanan. Jag, Torsten och Kipi. Och så här ser den ut. Väldigt logisk. Men
Jag vet i alla fall hur den kommer att se ut när jag ska träna imorgon. Eftersom jag vet hur många skylter jag kan ta åt respektive håll i hallen, så har jag ju koll i alla fall hur jag ska bygga upp den imorgon. Det är ju en fördel. Men nu blir det ett avsnitt Robinson, det blir duschen. Och sen ska jag koka lite ingefärste tänkte jag, och sen blir det sova. Så vi ses imorgon igen, då blir det träning för hundarna. Så godnatt så länge, hejdå! Fredag, bästa dagen i veckan. Oj, eller vad gör du? Vad gör du? Ja, städa undan lite. Det känns som att du river hela huset. Nej. Okej. Jag i alla fall tar en macka. Pelle har förberett mig. För nu ska vi åka ner till en hund. 2 timmar. Lugger du? Har du förresten, Pelle, hämtat posten då? Nej. Jag vill inte se om det här EU-kortet har kommit. Oj, hade jag glömt den? Ja. Ja, som vanligt då. Ja, ja. Ja, nej men mot dugger du nu då. Och så träning. Så kör vi. Då har vi byggt banan här. Och det är en liten mästerklassbana som vi ska köra. Och det är egentligen inga jättekonstiga saker. Så det enda som jag noterade som kommer bli lite lurigt men som ändå blir bra, det var den här som kommer här. Det är att jag ska ha hund framför här. Backa precis vid hindret. Så ja, det blev inte riktigt. Ja, det blev en bra lurighet helt enkelt som jag inte hade räknat med. Men nu ska vi ta in Torsten. Och så kör vi, tänker jag. Fokus idag blir väl mest bara på att ha en jävligt bra känsla. Och så. Så yes, Pelle, du kan hämta in Torsten så kör vi sen. Bra. Jag är inte bra på att göra GT. Nej, jag har kommit hem nu i alla fall. Och haft riktigt jäkla bra träning med alla 300. Så det var så skönt. Så här god feeling på fredagskvällen. Så nu blir det soffan. Eller, jag ska käka lite. Vi håller på här och med airfryen och pommes. Och så blir det lite lövbit och bea. Och nej, men den är inte kall än, Pelle. Nej. Nej, men jag vill gärna ha en kall. Lägg den in i frysen då. Så kan den ligga där. Och sen har vi köpt bacon och ägg och sånt gött till imorgon, så vi får frukost. Men ja. Jag tror inte det blir så jävla mycket mer roligt idag faktiskt. Så jag tänker att vi säger tack och hej för idag och så ses vi imorgon istället. Imorgon skulle jag ha gjort iväg och tävlat. Jo, men det blir det inte, utan jag blir hemma. Så jag tänker om det blir solpeller så går vi ut, drar vi ut i skogen och sväng. Men ja, vi säger tack och hej för idag i alla fall, så ses vi imorgon igen. See you! Con aire puro que libera
mi corazón. Llegaste a mí con amor libre y sincero. Lo que yo siento es verdadero amor por ti. Det som är sjukt tråkigt det är att när vi är på väg ut så var det sol och nu småregnar det lite. Så men vi hoppas att vi uppehåll alldeles strax i sol. Det regnar ju inte jättemycket. Fast nu tilltar det fan lite alltså. Ja, jag ska lägga ut spåren i alla fall så har jag det gjort. Och sen så får vi se hur det blir. Jag ska ju spela in en liten reklamfilm här tänkte jag ju. Så ja. Men det är inte tillräckligt för att hoppa över spåren i alla fall. Så det är bara att bita i nu och lägga ut spåren. Asså. Då har vi precis kommit hem från skogen och spårat lite med hundarna. Vi var även ute och gick en liten bit. Och även spela in den här reklamfilmen. Vi kan ge en liten hint, visa lite vad vi spelade in. Det är alltså en svampbok. Och där är lite monster också. Så ja, den kommer ju komma ut här på min Instagram antagligen innan den här videon ligger ute. Ja, så blir det ju. Så jag har ju sett den där då. Men det var vad vi gjorde ute i skogen också. Spelade in helt enkelt. Oj, nu tappade jag hela kameran. Men i alla fall, nu blir det lite fika, sätta sig i soffan, pausa lite, kolla klart på Mask Singer och sen så ska jag sätta mig lite vid datorn och antagligen redigera den här videon lite. Vad ska jag göra kväll, älskling? Jag ska laga någon god mat. Jag har inte sett Mona på jättelänge. Mona, nej. Jag såg dem gick precis in. Ja. Yes, nu blir det i alla fall lite kaffe, tänker jag. Söndag och varit vaken en stund, men käkat lite frukost och ja. Kolla på Love Island. Men jag tänkte att vi tar borsta lite tänder och sen ska vi ställa igång och städa. Ja, absolut roligast på hela veckan. Eller inte, men ja, vi måste storstäda så det får bli idag faktiskt.
Så här ser det ut när vi städar. Då åker allt ut. De suger här bakom. Och sen håller på att rensa lite här. Hjälper du mig, Torsten? En sopsäck brukar alltid vara bra att ha då när man rensar lite. Få hjälp av 300. För det är de som skiter ner också, så det blir säkert jättebra. En av grejerna som städas är ju, nu har jag godis i munnen igen när jag pratar. Det hörs så jävla mycket i filmen. Oj, nu blir jag som en sån här hamster. Hamster. Mm. En av de grejerna i alla fall som städas idag är de alla gamla pokaler. För de samlar ju mycket damm. Så de är bland annat också städas idag. Så nu ska vi fortsätta köra igång, halva huset klart. Så ja, det börjar mata på. Skitkul har vi. Vi har verkligen inte gjort någonting annat idag än att städa. Så hunden, jag tycker nog inte det var en jätterolig dag, men så fick det bli. Då är vi verkligen var tvungna att tokstäda, då jag känner av min kvalsterallergi extremt mycket. Så ja, så var det. Men nu är det rent och det är nybäddat och det är tvättat. Och nu ska jag faktiskt springa ner och hämta min resväska. För även om det är 2 veckor kvar så blir jag fasken lite taggad på att plocka upp den. Och bara kolla lite i alla fall hur jag ska packa. Så ja, jag tänker att vi avslutar den här videon här nu. Och så ses vi igen nästa vecka. Kanske inte varit jättespännande den här veckan. Men ja, så här ser min vardag ut. Den är inte alltid skitrolig helt enkelt. Ja, så är det. Men tack så jättemycket för att ni har kollat ända hit. Like jättegärna den här videon. Prenumerera supergärna på min kanal. Så ses vi igen nästa vecka. Ha det så jättebra. Hejdå!